Lovis, hej hej. Hej. Hej hej. Hej. Vart ska vi nu någonstans? Till Tutterilpoolen. Ja, okej, då går vi dit. Hon kommer sen. Ja, det tar en stund nu, Nathan. Försiktigt. Så här, gå. Vänster. Där är jag. Nej. Vänster, ner där. Där är jag. Tutterilpoolen här. Det är Tutterilpoolen. Ja. Kom så går vi här. Det får inte så. Jo då. Oj. Det är ljud. Vart är krokodilen? Där. Där, pappa. Där, ja. Där jag ska ner. Pappa. Mm. Du dampar in. Och jag dampar ner. Ska jag hoppa i? Jag Ja, vänta lite då. Vänta lite. Ja. Jag kom här. Jag håller dig i handen. Jag vill simma till Tutterilen. Ska du simma till krokodilen? Okej. Jag vill flytta på den. Jag vill simma till den. Håller du den? Håll den. Så ska jag sätta dig på krokodilen. Jag vill åka. Vänta, ska jag filma dig? Pappa, jag ska filma utan så film. Ja, släng ut den så tar jag den. Fångar jag den. Och var sitter du nu någonstans? Vad finns det mer för figurer här då? Ja, och vad är det för någonting där tror du? Ja, eller en orm kanske? Ponny. Vad trodde du det var, sa du? Ja, eller en... Ja, och vad kan det vara mer än en giraff? Kanske det. Vill du hoppa i badet? Okej. Nej, men du kan hoppa i här. Kom, hoppa till mig. Ställ du dig upp och hoppa till mig. Jag hjälper dig.
den håller jag i nu. Ja, ja. Rädd. Ja. Och här, vet du vad, här kan du sitta så. Kan du sitta där? Ja, gå in där då. Nej, men då får vi nog gå runt. Kom. Ska du vet vad vi kan göra? Om du är på mina axlar så kan vi simma. Ja. Okej. Hej, hej, vart är du någonstans? Vad sa du?